Ja. Det är bra. Kom då Stella. Kom. Stella. Ja. Är han det? Är han det? Ja. Ja. Kom. Stella, kom. Stella. Stella, kom. Här. Kom. Stella, kom. Stella. Kom. Kom. Vänta. Så. Sätter han så. Det blir bra. Håller du i henne? Så jag tar det lugnt. Duktig. Du är duktig tjej. Du är duktig. Duktig tjej. Lugn. Jättebra jobbat. Nej, det funkar inte. Nej. Släpp hunden. Släpp. Nej. Du sprang han förbi. Ja, det är inte... Nej. Stella! Bra, ta! Ja, ta! Håll koll på det här med spaden du, så ska jag... Jävla pistoljävel, jag hatar den här. Nej, jag hamnar i det där jävla... Slå spaden i huvudet! Så, nu funkar det. Ja. Kör i. Backa bak henne. Eller ta upp henne så skjuter vi henne. Nu funkar det. Stella! Ja, duktig tjej. Dra. Kom här tjej. Nej, så. Jag håller spaden. Cirkus. Skott. Duktig du är. Bra tjej. Släpp ner. Släpper den. Ja. Det är typ här. Det är 2 spadtag för ner. Bra. Försöker vara lite tysta så inte störa. Där hållet. Oh, fan. Jag trodde det låg där hållet. Så vi tar lite så här. Det ligger runt den här gången också. Ja. Man ska ta henne. Udda, kom. Udda. Amen. Udda, kom här. Vänta, släpp fram den. Så, nu. Bra. Duktig tösen. Bra jobbat.
Så ska de tas, direkt bara, pang. Ja. Okej, va? Duktig tjej. Kommer det någon mer? Ska vi prova att släppa in? Bra! Ja, kamplusten sitter i alla fall. Lille tösen. Vad är det fet grej?